Klara! Färdiga! Kör! Starten. Va? Gå. Den du. Nej. Du kör igen eller? Inte nu. Du kör till. Det är rematch. Ja, direkt. Är det rematch eller är det inte rematch? Vill du ha rematch? Det var ingen bra, den här starten går inte så illa. Fick jag din starten? Ja, Ja, jogga bort. Jogga bort. Ja, han är nervig. Inga jävla tjuvstarter nu! Ja, inga jävla tjuvstarter nu! Klara! Färdiga! Gå! Löjligt snabb är du. Det är läskigt ju. Ja, det är lättast. Grädde.